sista alternativspåret naturligtvis en gång. Sticker ut. Men att man får släppa ledningen där borta. Och det gör han till Martin Jonsson i sin Opel Kadett GC. Hoppsan, där stappar det ut i sandbollen. Och det är startnummer 404, Rasmus Olsson, som blir kvar. Jag tycker att fjäderben och framhjul har nästan lagt sig långt in där. Och det går inte att åka mer, utan han får kliva ut och bryta. Och då gäller det att man ställer sig i säkerhet naturligtvis. Och vi har då Martin Jonsson före Robin Hallor längst fram. Alternativspåret har vi en som kom på det ganska sent. Han svängde in där borta och det är väl då... Martin Jonsson där, visst gör han det? Han ligger de 3-4 meterna efter och försöker stressa Martin till något misstag. Då ska vi följa de två kanske speciellt, och det gäller alternativspår på detta varv. Jag tror ju inte att Martin tar det redan nu, men ja, vi får se här då. Han har som sagt var fin tvåa. Marcus Höglund från Lima på en tredje plats. Så det gäller då en placering här för Hallor till exempel. Och där åker Hallor in i alternativet. Kommer att tappa andra platsen då? Ja, det är inte säkert. Ja, det gör han nog. Det går sin andra plats. Högren kommer för långt upp till velodromen. Det går inte, tror jag. Han tar sig förbi där. Det gör det inte. Måste röka tempot, Robin Hallor, för att när Martin Jonsson åker in i alternativspåret på det varvet det då blir, då har du möjlighet faktiskt att ta det förbi och därmed åka A-final. Det ska vi se om en liten stund. Rasmus Karlsson från SNK Nyköping ligger då på en femte plats och ligger riktigt långt efter som vi ser. Och Martin Jonsson, han verkar ha koll på det här. Han tar inte alternativet nu heller, utan han har två varv kvar alldeles strax. Däremot är Marcus Höglund från Lima. Han åker in på detta varv. Tappar då sin tid ibland. Tredje plats Pontus i sin lilla person 205. Ja, Martin Jonsson fortfarande i ledning. Ska han spara jokerspåret till det allra sista varvet? Titta på Hallor, du har problem Martin Jonsson, han bryter. Oj, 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 vad enkel otur för honom. Det stannar. Om det är drivning eller motor eller någonting, han lägger av. Som var klar för en A-final, var synd eller klar, men låg riktigt, riktigt bra till. Ska Hallor från Arjeplog då åka sin första A-final i rallycross? Det tror jag med säkerhet att det är för honom i så fall med ett varv. I sin röda 240 har en A-finalplats inom räckhåll med inte fullt ett varv kvar. Vad synd för Martin Jonsson i B-räcksvängen där uppe. Han låg en riktigt bra till och hade visserligen alternativspåret kvar, men ja, nära vara. Men någonting tekniskt händer för honom då, antingen i drivning eller punktering kanske där. Ja, vi vet ingenting, men han stannar i vårt fall. Tyvärr, tyvärr för honom. Och den som blir glad naturligtvis, det är ju Robin Hallor då. Men Robin Hallor, du får börja titta bakåt nu, det är inte klart det här än. Men nu kommer han, Pontus Jakobsson, men det räcker ju